Ah, ik klaar. Mhm. Ah. Så länge benen bär mig blickar jag vidare mot äventyr och vidare mot nya andetag nu och skeppet styr. Jag väntar ännu på att vinden vänder bli bäst utav flesta som jag känner vänder ryggen vilka vänner jag är. 20 år och ingen framtidsvision. Det finns ju dagar jag behöver tänka om överallt som har varit och det som händer nu. Vad kommer hända kan du säga mig Gud, för jag reser mig upp för sista gången nu, för om jag hamnar där igen så är det nog slut, för mardrömmen blir till verklighet. Jag ramlar ner i det svarta hålet, kommer jag tillbaka med. Men framtiden är roligt och det som skrämmer mig mest, jag tänker prestationsångest och det som är sämst. Jag tar en sak i taget, peace by peace. Jag går och går men kommer aldrig fram, rest in peace. Yeah.